Persisk mat är generös, så du kan inte komma med en fjuttig lite tallrik. Då har du gjort bort dig totalt. Så det gäller att ha mycket mat. Jag heter Lale Magunaki. Jag är 43 år gammal och jag bor utanför Uppsala i Storvreta. Mamma är snabb, hetsig. Det blir alltid väldigt gott. Jag blir bortskämd sedan jag var liten. Med god mat. Voilà! En typisk lalefest består av många olika maträtter. Härliga dofter och att det ska vara, som sagt, kopiöst mycket mat. Smakar det bra? Okay. Ja. Ja. Och sen äter man och man äter och man äter tills man rullar hem. Så. Att gå vidare i Sveriges mästerskock skulle betyda enormt mycket för mig. Jag längtar verkligen efter det, att kunna få lära mig av de här proffsiga människor runt omkring. Hej, hej. Hejsan, hejsan. Hejsan, hejsan. Du ska ställa dina grejer där. Absolut. Och så ska du börja servera oss. Yes. Så. Här har vi den underbara riset som är omkokat. Och här har jag faktiskt lagat min gryta i tre kokare. Och här har vi lite tallrikvärmare. Och där har vi lite underbara röda bär som heter berberis. Och ovanpå det så ska vi ha lite underbar pistage. Där har jag min saffran. Ska du ha något? Det är bra tempo. Jajamän. Vad jag tycker om redan nu med dig, det är att du jobbar hela tiden. Ja, men det är klart att man måste göra det. Vid kött så jobbar man. Nu redan nu så lever du maten, förstår du? Du är där och du tar det, du bär och du fixar och du grejar och du pratar i mun på mig. Förlåt. Det är jättehärligt. Okej. Men vad var anledningen till att du är här idag? Varför vill du vara med och vinna Sveriges mästerkock? Jag har faktiskt en deal med min mamma som är faktiskt i himmelen. Hon dog för 2 år sedan och jag har lovat henne att någon gång i livet ska jag vinna en tävling och liksom få med mig och lära ut de knep jag har fått lära mig av henne. Så det är liksom mitt mål och jag hoppas att hon är med. Nu ska vi se. Vi behöver en sked här. Då du. Så ska vi titta. Det här var en upplevelse tycker jag faktiskt. Och roligt att se en sån rapp människa i köket. Tack så mycket. Det var lite action när du kom in. Grattis. Självklart ska du vara med. Nej, men det var grymt. Jättebra. Tack så mycket. Ska du få se ett par grejer här? Det känns fantastiskt. Helt underbart.